Din stund på jorden, Vilhelm Moberg. Jag berättar om den dagen när predikanten Sigfrid, alltså Sigfrid morbror, Johannes i Bågesjö, kom den där junidagen och gjorde en predikan. Han predikade över texten i Matte evangelium kapitel 25, vers nummer 41. Då skall han och säga till dem på vänstra sidan: gå bort ifrån mig, ni förbannade, till den evinnliga elden som är tillredd åt djävulen och hans änglar. Vår bror Johannes berättade för oss om helvetet och blågor. Och här kommer vi till den texten jag vill läsa till er. Att brinna eller bli bränd var det förfärligaste jag kunde tänka mig. Jag visste hur det kändes. För en gång hade en eldbrand ramlat ur spisen och fallit på min bara fot. Det blev svidande brännsår med ömmande blåsor på foten. Min plågan gick över på några dagar. Nu talade morbror Johannes om en eldens sveda som inte tog slut. Om vi stack in i handen i lågorna när det brann i spisen, så fick vi en liten försmak av det som väntade de förbannade som Jesus drev bort. Vi kunde dra tillbaka handen och bli plågan kvitt, men det kunde inte de fördömda. Och detta skulle vi betänka, hur det skulle kännas att ligga kvar i en eld som vi aldrig kunde slippa, som aldrig slocknade. Hur de plågor var som inte hade någon ände. Predikantens stämma skallade över gårdsplanen och ekade mellan husen. Och vilken sida om Jesus ville vi stå på yttersta dagen? Den som inte ville ställas på vänstra sidan måste bättra sig i denna stund. Utan slut, utan slut, minst plågan utan slut. Folket på sittplankorna, våra grannar och bybor, lyssnade i bevan med återhållen andedräkt.